Då går med mer då. Ja? Lite mer får nog ta. Hur mycket är det då nu? Ja, typ så. Så räcker. Visa flaskan också. Så du ser vilken det är. Ingen fake här. Remove grease stains. Åh. Skål. Åh. Har du papper där? Jag behöver rinna i mun. Och det bara rinner upp. Man ska ju inte andas ut hårt då det. Man ska inte andas in heller. Oh gud i himlen. Njuter du? Inte slappna av eller? Nej. Ja fan, dyr han då? Min näsa rinner också. Oh. Papper. Hur länge ska det vara så här? 40 minuter. Oh. Använder du den här matlagning? Nej, använder inte den här till något. Ja, ta bort fläckar på bilen kanske. Ja, typ. Men det var inte så starkt detta. Kom hit för att sälja nytt handbollsspel och slutar upp sig helt. Dina 5 minuter i rampljuset. Oh. Köpte du den här? Ja, vad fan köpte jag den tror jag. Åring. Åh, jag känner mig så spy. Oh.
Ja. Det känns i magen också, vill jag lova. Ja.